Ja, det är dags för en helt ny programpunkt här i P4 Uppland. En fredagsprogrampunkt som handlar om att, ja, men att tolka svenska klassiska sommarhits. Och vem är då inte bättre på att göra det här än Ida Wiklund? Välkommen hit. Ja, men tack snälla du. Vi har ju döpt den här programpunkten då så otroligt smidigt till Idas sommarvisa. Ja, så himla passande. Tack mamma för att du döpte mig till Ida. Ja, annars hade jag aldrig kunnat varit här. Det hade aldrig funkat annars. Så är det. Det kommer alltså att bli så här i några fredagar i rad nu att du kommer hit, tolkar några svenska klassiska sommarlåtar på ditt sätt helt enkelt. Lite Så mycket bättre fast med sommarhits. Ja. Precis. Och bara med dig. Bara med mig, ja. Ja, precis. Vi ska börja med en ganska ny klassiker. Så tycker jag man kan beskriva dagens låt. Den här låten, den spelas ganska flitigt på skolavslutningar runt om i hela landet. Och alltså, man får sig också en liten tankeställare när man hör den, om man lyssnar på texten. Den släpptes ju av, enligt många, det bästa rockbandet genom tiderna, Kent. Ja. Enligt dig så är det ju verkligen det bästa. Ja, det eller hur? Ja. 2002 släpptes den, hur var det? Ja, precis. På Vapen och ammunition-plattan. Och det var ju faktiskt den första skivan med Kent som jag började lyssna på. När jag var tonåring. Jag tror jag var kanske 13 eller något. Det var den med en tiger på framsidan. Ja, exakt. Eller hur? Mm. Precis. Och jag kommer så väl ihåg det här. För att jag hade precis fått min första pojkvän. Mm-hmm. Och, vi... Som hette Kent? Nej, han hette inte Kent. Men ja, det var jag och min tjejkompis som hade skaffat då en varsin kille. Mm-hmm. Du vet, när man gick i sexan. Så här. Och så var vi hemma hos henne med de här killarna. Och liksom, jag skulle så här hångla för första gången i mitt liv. Och då lyssnade vi på den här plattan. Så den var väldigt så här betydelsefull för mitt liv. Jag förstår det. Ja, men det är klart. Så här, man förknippar den väldigt mycket med den liksom, perioden i mitt liv. Det är inte jättekonstigt då? Nej. Nej. Men... Har vi sagt vad låten heter? Det har vi inte. Sverige heter låten. Sverige heter ju låten. Ja. En superhit. Men alltså, vad är det som gör själva låten så bra då? Oj, det är mycket. Alltså, det är dels att Jocke Berg har skrivit den och sjunger den så fint. Jojje Wadenius spelar gitarr. Bara en sån sak. Mm. Sen så tycker jag att den liksom blandar ju både allvar och ja, men lite så här svensk sommartradition. Just det här med midsommar och sill och potatis och blandat med lite mer politiskt budskap. De sjunger ju välkommen hit vem du än är och var du än är. Så att det är jättefint. Alla är välkomna hit till Sverige. Precis. Vem man än är liksom. Alla ska känna sig välkomna och kunna ta del av våra svenska traditioner. Och en som är välkommen nu då upp på scenen, det är du Ida. För nu ska vi tolka den här låten. Yes. Kent med låten Sverige eller... Låten Sverige med Ida Wiklund blir det ju. Exakt. Sverige, Sverige, älskade vän. En tiger som skäms. Jag vet hur det känns. När allvaret har blivit ett skämt. När tystnaden skräms, vad är det som hänt? Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, var du än är. Duka din veranda till fest. För en långväga gäst i landet lagom är bäst. Vi skålar för en midsommar till. Färsk potatis och sill. Som om tiden stått still. Välkommen, välkommen hit. Vem du är.
Regnet slår mot rutorna nu, men natten är ljus i ett land utan ljud. Och glasen glittrar tyst på vårt bord, lika tomma som ord. Visst är kärleken stor. Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, var du än är. Välkommen, välkommen hit. Vem du än är, var du än är. Dags då igen för, ja, men den här nya programpunkten den här sommaren. Ida Wiklund, välkommen hit. Tack så mycket. Idas sommarvisa heter programpunkten och det är ju som det låter. Det är du som sjunger en låt och då blir det ju en Idas sommarvisa. Det blir det, ja. Helt automatiskt, i alla fall så här på sommaren. Ja, stämmer. Förra veckan då tolkade du Sverige med Kent. Idag så ska det handla om en betydligt mycket äldre låt, men en stor sommarhit i allra högsta grad. Jag själv lärde väl känna den här låten först 2002 när den tolkades av en annan vismakare och artist, nämligen Håkan Hellström, men det är ju inte han som har skrivit den. Nej. Det är någon som heter Mats Pålsson. Ja, vi vet inte så mycket om honom. Nej. Men det behöver man ju inte veta. Tack. Faktiskt, det är helt okej. Den skrev 1966, va? Ja, den släpptes då i alla fall, vad jag förstår. Ja, så var det. Ja, och den låg på Svensktoppen i en vecka. Det är inte långt. Nej. Ja, men det är inte längre, det får man ändå men säga. Men det är bättre än ingenting. Ja. Ja, fast det är ändå det kortaste man kan ligga på Svensktoppen. Jaha, är det så det är? Okej. Okay. Eller 0 veckor då? Ja, okay, ja. Ja, ja, men 1977 låg den i alla fall där en vecka. Okej, okay. Det är ingenting vi då minns. Då var inte vi födda. Så att, svårt för oss att minnas det, ja. men låten har ju vi och många andra hört förut. Visa vid vindens ängar. Precis, den är fin tycker jag. Jättefin, jag trodde länge att de sjöng Tyggardin. Men ja, konstigt. Just det trodde jag också tror jag. Eller hur? Ja. Tyllgardin. Tyllgardin, ja. Ja. Precis. Gammalt språk. Väldigt gammalt språk från 1966. Ja. Kanske äldre än så. Men varför är den här en sån, ja, men sommarhit? Varför är den? Varför har den blivit så stor? Säg det. Vad tycker du om med den? Jag tycker om att den är väldigt så här målande, beskrivande. Den tar ju upp ganska mycket så här natur i texten. Alltså ängar och vind och allt det här, blomdoft och... Ja, men den är ju väldigt somrig i sig. Det är det en sommarhit ska ha, helt enkelt. Ja, jag tycker det. Mm. Ja, men verkligen målande där med, man ser den här gardinen nästan fladdra till. Det står liksom en dörr lite på uppglänt och så fladdrar den till, eller? Precis, sen är det väl vissa ord som jag inte har så jättestor koll på vad det är. Typ en alsymbol, vad är det för något? Oj, vad heter det? Alsymbol? Ja, träklangsflöjter och alsymbol. Jag vet inte. Är det att symbolen är gjord av al, eller? Kanske, eller är det att vinden gör så att det spelar i alen, ja, eller i, vad var det med? Det är ju poetisk, Mattias. Eller hur? Ja, men det är faktiskt. Det kan det nog vara. Kan det nog vara. Mm. Det är egentligen strunt samma vad den handlar om, för den är väldigt fin. Ja. Och du ska framföra den nu. Det ska jag. Ja. Upp på scenen, Ida Wiklund med Visa vid vindens ängar. Går en vind över vindens ängar, det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Jag ville sjunga om Katarina till träklangsflöjter och alsymbol, men vindens toner
lövsal. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Det går en flicka i Aspelunden. Jag har ett gulnat fotografi. Med åren blev hon en drömmens saga, en ensam vandrare sympati. Jag ville skriva en liten visa där ögonblick blir till evighet. Men ord blir stumma och toner döva, och visans tanke blir hemlighet. Det går en vind över vindens ängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Ja, men visst, dags igen för Idas sommarvisa. Ida Wiklund, artist från Örbyhus från början. Välkommen hit. Tack så mycket. Igen, tredje fredagen i rad. Det handlar om att du tolkar en känd svensk sommarhit. Så att det blir till Idas sommarvisa, helt enkelt. Ja. Inga konstigheter. Idag så kommer det handla om en av Cornelis Vreeswijks största hits. Det här är en låt som skrevs och spelades in samma år som den stora vismakaren gick bort, 1987. Mm-hmm. Så är det. Vad sa det, va? Bara 50 år gammal så lämnade han efter sig en extrem visskatt som vi fortfarande tar del av och gläds åt, såklart. Så även idag kommer vi göra. Cornelis själv tolkade många artister, till exempel Bellman, men han har ju också tolkats kanske ännu fler gånger. Och just den här låten, den har många tagit sig an. Susanna Alvengrev, Måns Zelmerlöw med Löv. Låten, den heter Sommarkort. Varför har du valt den här låten? Nej, men jag tycker den är så fin, och jag växte upp lite med Cornelis. Mina föräldrar är ju lite av den äldre generationen, så jag har ju växt upp med ganska så här, ja, men gammal musik får man väl ändå kalla det. Men den lever ju fortfarande. Ja, i allra högsta. Ja, verkligen. Ja. Eller hur? Så att jag förknippar väl den lite med, ja, men både sommar och barndomen. Och just den här låten, den har ju mycket så här barnskratt och lite vatten, liksom, ljud. Så att man hör ju att det är sommar, verkligen. Det blir väldigt somrigt när det är lite barnskratt och lite vatten. Ja, och lite måsar och allt vad det är. Men, ja, så jag tycker den är en sommarklassiker och väldigt vacker, både text och musik. Mm. En stund på jorden sjunger han ju om att man ska leva liksom i nuet, tolkar det som. Att man ska ta vara på de vackra stunderna och inte bara skynda vidare hela tiden. Väldigt fint sagt. Tack. Ja, det är det. Både av dig och av honom. Precis. Jag tar åt mig alla det här. Bara. Men vilket gör ännu mer hemskt att han gick bort samma år. Eller ja, verkligen. Precis efteråt. Men hans kära son lever ju fortfarande och just spelar ju hans fina låtar. Jack, ja. Vi spelade faktiskt ihop för någon sommar sedan i Dalarna. Vad mysigt. Han är en fantastisk människa. Ja, hur är det att spela med honom? Nu spelade jag inte med honom, men jag spelade före honom. Och så pratade vi efteråt rätt mycket om så här, hur det var när Cornelis levde. Och om Fred Åkerström då, att de bråkade ibland. De bråkade ganska mycket. Men ja, Jack och jag menar, Fred Åkerström, han har ju en känd dotter. Precis, Kajsa Stina. Precis. Henne också. Och hon och Jack har väl kört lite ihop? Ja, de kör. Sommarturné, tror jag. Ja, eller visst är det så. Ja, det gör de. Tänk att papporna i himlen. Ja, så fint. Mm. Ja. Väldigt fint. Och det här blir också fint. För du ska ta plats på scen och framföra Cornelis sommarkort.
Somliga säger vi lever i evighet, fast döden är det sannaste som de vet. Andra säger lyckan finns i ett ögonblick, fast de aldrig hann ifatt det de fick. I kärlek och hat, fiende, kamrat, glädje och sorg, hytta och borg. Tar vi ett kort på barnen i sommartid, när de dansar, när vi dansar en stund på jorden. Du går runt i cirklar eller rakt dit du vill. Om du står långt ifrån eller tätt intill. Vi spar alla lögner till morgonen efter och reser om glas som föll under festen. I kärlek och hat, fiende, kamrat, sorg, hytta och borg. Tar vi ett kort på barnen i sommartid, när de dansar, när vi dansar en stund på jorden. Dags igen för ännu ett avsnitt av Idas sommarvisa. Ida Wiklund, välkommen hit. Tack så mycket. Igen. Tredje gången i rad nu. Yeah. Härligt. Det bara fortsätter med de här sommarhitsen. Det går ut på att du tolkar en sommarhit helt enkelt. Idag så har vi kommit fram till en Ted Gärdestad-låt. Han har ju skapat många sommarhits tillsammans med sin bror Kenneth Gärdestad, som tyvärr också nu har gått bort. Alltså den här låten, den är ju så fin. Den hörs väldigt ofta på skolavslutningar runt om i landet och har blivit en riktig klassiker. Sol, vind och vatten. Ja. Hur härligt är inte det? Jättehärligt. Den är jättefin tycker jag. Visst är den det? Ja. Men vad är det som gör... Alltså nu, Kenneth har ju någon slags förmåga och... Ja, det känns som att de liksom är sommar på något sätt. Mm. Tycker inte du det? Jo, jag tycker det. Ja, verkligen. Ja, just den här låten också. Precis. Kulor som rullar på skolgårdens grus, syrsor som spelar. Men det är väldigt fint. Ja. Ja. Poetiskt. Ja, verkligen. Ted Gärdestad, alltså han har ju alltid varit populär i Sverige. Ända sedan han började skriva musik där på 70-talet tillsammans med sin bror. Men han fick ett otroligt uppsving ju här om året. Var det förra året till och med som filmen kom? Ted. Ja, det var det väl. Ja. Gärdestad-filmen. Alltså, får rysningar av den filmen. Du, ja. Har du sett den? Ja, det har jag. Jättebra, verkligen. Fantastisk film. Ja, Adam är så himla bra, Paulsson. Och lik. Ja, jättelik. Den är väldigt lik. Jo, skrämmande nästan. Mm.
han ju dela med sig mycket av sin musik. Och det är vi ju väldigt glada för. Har inte du fått Ted Gärdestad-stipendiet, Ida? Visst, du har det ju. Ja, vad innebär 2009. Det? Varför fick du det? Ja, det får du fråga Janne Schaffer om. Du måste det var han som ringde upp mig. Oj. Då. Och det roliga häftigt. Var att jag visste inte vem han var då när han ringde. Men Ida. Så jag ringde till pappa och bara, pappa, det är någon som heter Janne Schaffer som har ringt till mig. Vem är det? Och så garvar ju han såklart. Det är klart han gjorde. Sen dess så vet jag ju verkligen vem han är. Så nu är vi kompisar. På Facebook. Ja, nej, men vi har spelat ihop faktiskt. Ja. Och vi har spelat Teds låtar tillsammans. Du har spelat ganska mycket Ted, väl? Ja, jo, det har jag väl gjort. Ja, och nu ska du göra det igen med sol, vind och vatten. Somrigare än så kanske det inte blir. Idas sommarvisa den här fredagen är Ted Gärdestads sol, vind och vatten. Syrsor till vindarna sus. Ännu rullar kulorna på skolgårdens grus. Och än strålar solen på brunbrända ben. Ännu ruvar fåglarna fast timmen är sen. Det finns tid till försoning innan dagen är förbi. För jag tror på friheten jag lever i. Och är det inte verklighet så drömmer jag. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sol, vind och vatten, höga berg. Jag behöver att omges av en ledstjärnas ljus. Och det skymmer vid Sion och natten blir sval. Men än doftar blommorna i skuggornas dal. Det finns tid till försoning innan dagen är förbi. För jag tror på friheten jag lever i. Och är det inte verklighet så drömmer jag. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar vävda av. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar vävda av. Sommaren, den närmar sig sitt slut. I alla fall när det gäller den här programpunkten Idas sommarvisa. Det är sista gången, Ida. Ja, sorgligt. Ida Wiklund, artist från Örbyhus från början. Du har varit här nu 4 fredagar i rad. Det här är den 50 i rad. Och tolkat sommarvisor eller sommarlåtar. Mm. Och den sista är alltså idag. Och alltså, det här är väl den äldsta av dem, tror jag. Jag tror att det är det. Jag ska inte sitta här och gissa egentligen, ja. Men jag får för mig det. Det här är en riktig gammal klassiker. Evert Taube hade med den i en bok redan 1946, har jag läst på. Men det blev en visa först 2 år senare, 1948. En visa som handlar om en solnedgång. Ja, eller? Och kärlek såklart. Ja, det hör ihop. Det går hand i hand. Ja,
Det är lite roligt att texten är ju bara en mening i hela låten. Den är väldigt kort egentligen. Det är ingen punkt emellan. Nej, det är ju bara en lång mening liksom. Mm. Så att, men det funkar ju ändå. Ja, det gör det ju. Ja, den är väldigt målande och den är inte så lång, den är ju... Nej, det är därför man får ta den två gånger. Ja, minst två gånger. Det skulle du få göra alldeles snart. Den här har tolkats av jättemånga artister. Bland andra Olle Adolfsson, Lill Infors och såklart också Sven-Bertil Taube. Ja. Har du lyssnat någonting på honom? Ja, men jag har framförallt lyssnat på Marie Fredriksson. Mm. Hon har också gjort hon tolkar den här väldigt vackert. Så jag har ju inspirerats mycket av hennes tolkning idag. Ja, hon är ju härlig också på många sätt. Mm. Evert Taube annars då, har du växt upp med honom också, precis ja, som Cornelis? Ja, det har jag. Min kära far är väl ett Taube-fan och han är ju sån där väldigt, väldigt duktig på text. Han kommer ju ihåg varenda textrad i liksom alla Taube-låtar typ. Oj. Och alla Ove Thörnqvist-låtar kan han ju också. Så att jag har ju liksom växt upp med att sjunga de här låtarna utan till med pappa. Men det är väl jättebra? Ja. Va? Ja, så tack pappa. Precis, verkligen. Så skimrande var aldrig havet. Det är alltså den sista visan den här sommaren som vi får höra från dig. Ja. Men vem vet, det kanske blir någonting nästa sommar också. Eller en vintervisa. En vintervisa, Idas vintervisa. Idas jullåtar. Ja. Släppa en hel julskiva kanske. Ja. Hur som God helst. God jul. Ja, precis. Så skimrande var aldrig havet. Välkommen upp på scenen, Ida Wiklund. Och tack så jättemycket för att du har kommit hit hela sommaren. Tack så jättemycket för att jag fick komma. Superroligt. Så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så befriande. Fälten, ängarna och träden, aldrig så vackra. Och blommorna aldrig så ljuvligt doftande, som när du gick vid min sida mot solnedgången, aftonen, den underbara, då dina lockar dolde mig för världen, medan du dränkte alla mina sorger. Älskling, i din första kyss så skimrande var aldrig havet och stranden aldrig så aldrig så vackra, och blommorna aldrig så ljuvligt doftande, som när du gick vid min sida mot solnedgången, aftonen, den underbara, då dina lockar dolde mig för världen, medan du dränkte alla mina sorger. Älskling, i din första Ida Wiklund,
Så skimrande var aldrig havet. Sist ut i den här serien den här sommaren i Idas sommarvisa. Det kanske blir en fortsättning nästa sommar, vem vet. Ida Wiklund, tack så jättemycket för att du har kommit hit hela sommaren. Tack så jättemycket för att jag fick komma.